välkomna tillbaka. Titta på Expressen TV där vi har en minnessändning om att det var just 30 år sedan statsministern Olof Palme blev mördad. Med mig i studion nu har jag Kjell Östberg. Du är professor i historia och har specialiserat dig på den svenska socialdemokratins historia. Mm. Är det korrekt? Det har jag gjort, ja. Om man pratar om Olof Palme, varför blev han socialdemokrat? I hans egen berättelse har det att göra om att han gör med att han efter andra världskriget, när han själv var ung, upplevde en helt ny värld utanför Sverige som hade varit ganska isolerat under kriget. Han reste omkring i USA, men också genom studentarbete så kom han långt bort i Asien, Indonesien och så vidare. Och där lärde han känna en annan värld än den här trygga överklassmiljön där han hade vuxit upp. Han stötte på rasism, en fråga som engagerade honom mycket då och senare. Det handlar om kolonialismen, alltså rätten för människor, för folk, nationer att ha självständighet. Och det, jag tror att det var sådana frågor väldigt mycket som i början som gjorde att han engagerade, alltså hamnade mycket mer till vänster än vad den miljö han kom från kanske skulle ha lett honom till annars. Har du själv träffat Olof Palme? Alltså, inte personligen, men däremot så har jag, naturligtvis som de flesta svenskar i min ålder, hört honom prata. När jag var 16 år gammal, då gick jag i realskolan som den hette på den tiden i Kramfors. Då kom han dit och pratade. Det var en fantastisk, det var mycket folk. Han pratade inte som man... De flesta första majtalare i Kramfors, det var fackföreningsledare som pratade om lönekampen och så vidare. Men han hade med sig en svart motståndskämpe från Sydafrika, från ANC, som pratade tillsammans med honom. Och han pratade om internationell solidaritet. Och det där gjorde ett väldigt starkt intryck på mig som ung då. Jag kommer ihåg att efter det här talet så rekvirerade jag ett sånt här lite anti-apartheid-märke som man hade på sig på den tiden för att visa sin solidaritet med Sydafrika. Sen hörde jag honom också på kårhuset några år senare. Och då tillhörde jag de här vänsterradikala. Alltså de här som hade ockuperat som kårhuset när Olof Palme åkte dit? Just det, vi som ockuperade kårhuset. Och då hade jag en annan inställning till honom. Då tillhörde de här radikala vänsterstudenterna som inte tyckte att han var tillräckligt radikal och tillhörde de som buade emellanåt. Men då åkte han ju dit självmant. Var det inte så att han... Just det. Alltså det var en vacker majkväll. Vi studenter hade ju då varit med om och läst i tidningarna vad våra kamrater i Paris gjorde under majrevolten där. Så vi tänkte, vi ockuperar väl vårt eget kårhus då. Och det handlade då om en reform, en universitetsreform som Palme var väldigt indragen i, UKAS-reformen. Och det där tyckte vi inte om, för det skulle vara en slags strömlinjeformad utbildning. Så att vi hade ett protestmöte mot det, vi ockuperade kåren. Det fick Palme höra talas om när han satt sent på kvällen, som han ofta gjorde, och arbetade med nästa års budget eller vad det handlar om. Han skrev något tal. Så han kom upp till oss på kårhuset och tillbringade natten med oss där. Och det var ju en fantastisk upplevelse naturligtvis. Jag tror att ingen annan utbildningsminister i något annat land hade under sådana liksom radikala tider gett sig mitt in i ormboet och tagit fighten med studenterna. Det här var ju innan han blev statsminister, men vad säger det om Olof Palme att han ändå valde att göra så som du säger, som ingen annan har gjort? Ja, det säger att han var en väldigt nyfiken person. Han var engagerad i den tidens frågor. Han var övertygad om att den här reformen han genomförde var en riktig reform, och han var beredd att ta fighten med den. Så att det visar nog att han var en annan typ av politiker än vi var vana vid då, när avståndet mellan politiker och medborgare var mycket större. Men också en annan typ av politiker än idag. Det var ingen mediestrateg eller spindoktor som kunde tala om för honom att han inte skulle göra så. Utan han tog det beslutet och tillbringade natten med oss. Det säger mycket om Palme som politiker, och det säger mycket om den tid som Palme verkade i. Vilken prägel satte han på Sverige när han var statsminister? Kan man ställa en sån fråga? Ja, alltså, jag tror att Palmes genialitet som politiker ligger i att han kunde läsa tiden.
Alltså det här var ju en väldigt radikal tid. Det fanns många krav på förändringar av samhället. Jag tyckte Anna-Greta Leijon belyste det väldigt bra när det gäller jämställdhetspolitiken, men det handlade också om arbetsmarknadspolitiken, det handlade om ökad demokratiskt inflytande, det handlade om en radikal utrikespolitik och så vidare. Och Palme var intresserad av de här frågorna. Alltså, Palme var kanske inte i första hand en ideologisk nytänkare, men han var en väldigt ideologiskt präglad person. Och han lyckades fånga upp de här frågorna som diskuterades och alltså, integrera dem på något sätt i en radikal socialdemokrati. Och på det sättet kan man säga att hans radikala retorik, som då, om nu pratar om Palme under 60- och 70-talet, den kom att ska säga, bidra till att Sverige var ett radikalt land under 60- och 70-talet. Kanske inte så sagt i första hand genom att det var hans idéer, men genom att han kunde sätta ord på dem. Och också som jag tyckte att Anna-Greta Leijon visade väldigt bra, han kunde se till att det blev politik gjort av det hela. Så att även om man inte ska överdriva Palmes radikalism, så blev det ändå det som blev intrycket av honom under 60- och 70-talet. Att han var en person som tog politiken på allvar, som kunde formulera viktiga politiska målsättningar och se till att en del av dem genomfördes. Många beskriver honom som en ganska kontroversiell politiker. Kan man också kalla honom som att han var en ganska modig politiker? Ja, det kan man nog säga. Att han, det visar väl exemplet med kårhuset, att han inte har någonting emot att ta fighten varken med oss radikala vänsterstudenter eller med borgerliga politiker som tyckte annorlunda än vad han gjorde. Och också Vietnamfrågan är väl den fråga som kanske åtminstone internationellt har mest förknippats med Palme. Och det var ju så här att han var en av de få internationella statsmännen som verkligen vågade öppet kritisera USA. Och det fick han ju betala ett högt pris för. USA bröt ju flera gånger de diplomatiska förbindelserna med Sverige och han blev utsatt för väldigt, väldigt kraftig kritik. Men han stod fast vid det där. Alltså vi studenter misstrodde ibland Palme, därför att Palme var ju i grunden en väldigt amerikavänlig, provästlig och antikommunistisk person. Och vi litade inte riktigt på honom när han kritiserade USA. Men när jag sen då som forskare kunde ta del av de amerikanska arkiven och kunde se vad Palme verkligen hade sagt till de amerikanska ambassadörerna också mellan skål och vägg, så visade det sig att han var lika oförsonlig i sin kritik mot USA där. Så när vi ropade Palme och Geijer, Nixons lakejer, som var en sån där slagord som ropades, så hade vi faktiskt fel där, att Palme var ingen Nixon-lakej när det gäller Vietnamfrågan. Han var modig och han tog striden också fast det kostade på. Men vad tror du han tänkte då, Olof Palme, när ni satt där och skrek så här mot honom när han ändå själv hade åkt dit ni var? Vad tror du först gick i Palmes huvud? Alltså, jag tror att han inte riktigt hängde med. Det tog ett tag innan han fattade. Alltså Palme var en djup antikommunist. Han hade under 50-talet, kan man säga, nästan varit en soldat i kalla kriget. Han hade deltagit i CIA-finansierade aktioner i tredje världen för att vinna över liksom, studenterna där till väst så att de inte skulle bli kommunister. Och han var en djup, också av egna erfarenheter, och jag menar kommunismen under 50-talet, det var ju under stalinismen, och det är lätt att förstå att man känner avsky mot sådana regimer. Men det var liksom inte den vänster som vi var. Jag tror att Palme fick en sån här déjà vu-upplevelse. Han trodde att det var en samling Stalins hejdukar som satt där och ropade. Så att han gick ut väldigt hårt och såg inte riktigt att det här var en ny typ av vänsterrörelse som man så småningom också försökte knyta an till. Jag tror att han i början i alla fall läste fel, men sen integrerade han också mycket av den här nya vänsterns krav i sin politik. Vad var det som gjorde Olof Palme till en så unik politiker? Alltså, jag tror att det först var bredden i hans politiska verksamhet. Han hade ju en enorm erfarenhet. Han hade ju, när han var bara knappt 25 år, så satt han i ett krypin bredvid statsminister Tage Erlander. Och sen lärde han sig politiken från grunden. Han kunde hantverket. Han hade gjort allting från att
beställa biljetter till Erlanders valresor, till att skriva partiprogram eller diskutera med sovjetiska ledare innan han hade fyllt 30. Han blev riksdagsman, han blev statsråd, han sysslade med allting från högertrafikomläggningen till Vietnamdiskussioner. Han hade en enorm bredd som politiker. Så att det här att han kunde hantverket, det är en fråga. Och sen då hans ideologiska intresse, det tror jag var andra. Och sen när det fungerade bra då, då kunde det alltså bli väldigt... en väldigt, väldigt genomslag i vad han sysslade med. Han hade förmåga att uttrycka det. Alltså nu pratar vi väldigt mycket om Palmes positiva sidor. Jag skulle kunna prata lika mycket om problemen med Palme, men det kanske vi kan göra på 31-årsdagen. Det är absolut. Då är du välkommen tillbaka. Men vi tackar så mycket för att du kom hit. Kjell Östberg, professor i historia och specialist får vi väl ändå säga på Socialdemokraternas historia.